Ja, det har blivit dags för tips från coachen med Pia Johansson. Och näthatet växer ju som fenomen. Och man kan mobba, kritisera och hänga ut folk till både höger och vänster och göra det helt anonymt dessutom. Pia, det här blir både förkastligt och omoraliskt, tycker du inte det? Ja, jag har ju själv inte blivit utsatt för det, men min exman har ju fått sin skär. Och jag vill inte tala om min exman. Tack. Nej, det är ingen som vill tala om din exman, tror jag. Nej, jag tycker du skötte dig bra. Ja, men, vad trevligt, men vi håller man på. Man ska sluta när det är som roligast. Men vi har precis börjat prata om näthatet. Tack så hemskt mycket. Tack för idag. Näthatet, Pia, vad tycker du vi ska göra åt det här? Jag tycker att man ska göra någonting riktigt ordentligt. Man ska samlas allihopa utomhus med olika gitarrer. Sjunga nästan joppe die die da, joppe die. Ja, så att det kommer upp i stämning. Får en fin samling allihopa. Vi tar med oss alla datorerna i hela världen. Men, Pia, till den här lilla hjälpa samlingen. Och så tar vi en liten eld. Och så har vi lite sån här indiandans runt. Kanske lite, kanske olika danser från olika världsdelar. Alltså det känns helt fel att sitta här. Jag vill nyfiken. Nej, men alltså hallå. Du pekar inte med handen så där. Du kan inte bara peka. Du är så här, du domderar mig. Nej, jag försöker bara ställa en fråga. Du är så söt. Få se på den där handen. Ja. Få se. Ja, här är handen. Oj, du kommer att träffa en kvinna i 50-årsåldern. Ja. Hon kommer att betyda allt för dig. Ja, okej. Men du kommer att göra ditt liv lyckligt, äntligen. Ja, du kommer att tycka mycket om henne. Du skulle vilja kyssa henne på en gång. Ja, jag är. Vänta. Jag tror att jag släpper henne. Har du handsvett, eller vad är det? Nej, det